Hej Tova och välkommen till den här lilla hörnan där vi sitter och intervjuar lite folk, alltifrån branschfolk till gamla alumner, eller de behöver inte vara så gamla, men alumner i alla fall. Och nu har vi kommit till någonting, vad ska man kalla det, mitt emellan. Det blir lite branschstandard på det här. Men berätta, vem är du? Drivhuset kommer du från, vad är drivhuset då? Ja, vem är Tova? Välkommen förresten. Ja, men tack snälla. Jättekul att vara här och få träffa studenter i det här formatet och prata lite mer om just Drivhuset som jag kommer ifrån, där jag är affärsutvecklare och även verksamhetschef då. Och Drivhuset, vi hjälper ju studenter på olika sätt och jag är här för att berätta lite hur vi hjälper och med vad. Och jag tänker jag starta igång en liten presentation. Jag börjar med det, några bilder och dela här. Så att alla ska få en tydligare bild av vad Drivhuset är och vad vi gör. Yes. Nu ska vi se. Och då ser du min Jajamän, presentation det är där bara då, att Johan. starta igång den där så kommer det att gå bra. Vi startar igång den. Toppen. Så, Drivhuset. Kanske känner ni igen loggan, att ni har sett den förekomma någonstans på universitetet. För det är ju på universitetet som vi finns. Ska vi se. Där har vi nästa. Så vilka är Drivhuset och vad gör vi för någonting egentligen? Och Drivhuset, vi är en stiftelse och vi arbetar ideellt tätt tillsammans med universitet och högskolor runt om i Sverige. Ni ser kartan här, det finns på 15 orter, men även i Finland och Norge faktiskt. Så vi börjar bli ett nordiskt fenomen kan man säga. Och vi är som sagt ett stöd för studenter som vill utveckla ert entreprenörskap och driva idéer framåt. Så genom att ta kontakt med Drivhuset så kan du som är student alltså få hjälp med att utveckla idéer som du har. Och det kan vara både kommersiella idéer och icke-kommersiella. Alltså att det blir ett företag kring idén, någonting du vill sälja, en tjänst eller produkt. Men det kan också vara det icke-kommersiella i att det kanske är något socialt eller ideellt som du vill starta upp. En förening eller ett projekt till exempel. Och då får jag avbryta dig direkt här Tova, jag kommer ha så mycket frågor så du kommer, jag tänkte så här. Men det är perfekt. Ja, för det passar ju så himla bra nu. Den här kursen som många av de här studenterna läser så handlar det ju om att de bygger sina egna projekt och sådär. Och då tror jag att det är många här som känner att nu vill man ta det här till nästa nivå för att det har byggts liksom applikationer, webbshoppar, spel som faktiskt skulle kunna ha kommersiell bäring. Och då är det ju perfekt att ni finns. Och när jag ser den här kartan är det ju extra kul eftersom vi har ju distansstudenter på den här utbildningen. Speciellt nu då i de här tiderna så är det många som campusstudenter som också kanske har flyttat hem och sådär. Har de tillgång till de här på sin hemmaort då? Eller hur funkar det? Eller måste man gå via Kalmar? Eller hur tänker man där? Man är välkommen till vilket Drivhus som helst, men det kan jag säga att vi har ju mycket digitalt nu som alla andra. Våra vägledningar och utbildningar sker digitalt. Så är man en Linnéuniversitetsstudent så kan man ju ta del av vad vi Drivhuset på Linnéuniversitetet gör och erbjuder också. Det finns ju både i Kalmar och Växjö, kanske ni ser där, de röda plupparna där bredvid Öland. Men det går bra att kontakta vilket Drivhus som helst om man vill komma dit och ha ett personligt möte men inte befinner sig i Kalmar eller Växjö. Utmärkt. Ja, men det är bra att veta. Absolut. Och just det här, jag har skrivit här då, vi har vägledningar, vi har utbildningar i just idéutveckling och affärsutveckling och jobbar även med nätverk. Här i Kalmar och i Växjö så är det ju såklart regionerna här omkring där vi har kontakt med olika företag eller andra typer av personer och verksamheter och branscher inom innovation och företagande. Och sen att vi vill inspirera till entreprenörskap, företagande och också ge olika kunskaper inom ämnet. Men först och främst är det just de här vägledningarna och utbildningarna. Och jag tänker jag zoomar in lite i de två, vad de innebär och vad man kan få hjälp med. Så en vägledning, då bokar du det och träffar en av Drivhusets affärsutvecklare. Och de hjälper dig i sin tur med att utveckla din idé och driva den framåt. Med till exempel olika verktyg och modeller så att vi strukturerar upp idén, pratar målgruppsanalyser, värdeskapande, behov. Och resonera kring vilket håll den här idén ska ta. För det är alltid spännande att en idé kan ju verkligen växa och växla ut till vad den var från början. Så det vet man aldrig vad de här mötena tar en vidare.
Men sen även som sagt det här med nätverk, att vi har olika kontakter som kan vara värdefulla för att ta din idé framåt. Olika tips och tankar kring att starta upp, det praktiska i att starta upp, hur går en sådan process till, och företagsekonomiska frågor har vi också en del kompetens i som vi kan hjälpa dig vidare med. Men inte minst att de här vägledningsmötena ofta är ett bra första bollplank. Kanske har du en idé som du inte har sagt högt till någon tidigare, och då kan det vara bra att komma till drivhuset och göra det. För att prata om idén är ju ofta det första startskottet till att idén faktiskt blir någonting. Och då kan det vara skönt att veta också att alla våra affärsutvecklare har tystnadsplikt. Så allt du säger om din idé på ett sånt här möte, det stannar också mellan dig och den här affärsutvecklaren. Sen var det också intressant, Johan, du lyfte där ni har en kurs nu där ni håller på att utveckla olika idéer som skulle kunna ha kommersiell bäring. Och då är det ju extra kul att få vara med på den resan. Och det är just därför också som drivhuset valt att befinna sig på ett universitet eller på en högskola runt om. Just för att det finns så mycket spännande idéer som kommer upp i samband med att ni studenter får kunskap och får kompetens inom det ni studerar. Och det värdet vill vi ta vara på det värdet såklart och göra någonting av det. Så det är perfekt om någon av er studenter har en idé speciellt nischad mot någonting som ni har lärt er. För det är klart ni ska kontakta drivhuset då och se vad vi kan göra av de här idéerna. Och vill man då boka sånt här vägledningsmöte så gör man det allra enklast på vår hemsida. Vi kan klicka vidare till Kalmar och där sedan på fliken boka vägledning så kan ni läsa lite mer om vad en vägledning är och hur den kan se ut, vad man kan få hjälp med. Och även så finns det lediga tider som man kan boka direkt. Så smidigt och enkelt att se när passar det dig och så bokar du en tid och kommer i kontakt med oss. Och som sagt, just nu sker det ju mesta via Zoom. Det är där vi kommer träffas i den digitala sfären ett tag till. Sen hoppas vi på att kunna välkomna er till vårt kontor också så småningom. För vi, i Kalmar har vi faktiskt fått ett nytt kontor. Vi är numera på universitetet, på universitetskajen i det här stora gula huset där ni också har biblioteket. Så istället för att gå upp till biblioteket så går ni bara rakt fram på första våningen så hittar ni drivhuset i hörnet där nere. Och all information om oss har ni såklart på hemsidan och sociala medier, och ni är jättevälkomna att kontakta oss antingen på sociala medier, skicka DM eller mail och telefon såklart. Eller kom förbi, jag sitter ofta här på kontoret. Får jag fråga där bara Tova, om vi går tillbaka ett steg bara. Om vi nu tar ett konkret exempel här, att Maria i Sundsvall till exempel är jätteintresserad nu av att komma igång med någonting. Ska hon ändå boka sig via Kalmar eller ska hon ta ett kontor som ligger närmare? Hur ska hon tänka där? Som sagt, valet är ju självklart fritt och du är alltid välkommen till vilket drivhus du vill. Men går du på Linnéuniversitetet så spelar det ingen roll att du befinner dig i Sundsvall. Utan det nästan bästa är just att ta kontakt med det universitetet som är på den högskola eller universitet där du går. Mm. Så det är ofta enklast just med kontakt och sånt också, vad som är helt lämpligt. Ja, bra. Så, och så skulle jag också, förutom de här vägledningarna, zooma in lite i vår idé- och affärsutvecklingsutbildning som vi har. Och då har vi något som vi kallar för en LOPA-metod eller en LOPA-process som man går igenom i den här utbildningen. Och det är alltså en iterativ metod och det betyder att den är upprepande och att man gör det tillsammans med sin kund eller sin användare. Så det går ut på att du börjar med att du har din idé där på arbetsbordet och sen så går du ut och pratar med din användare eller kommande kund just för att få kunskap och insikt i vad är det för behov och problem som den här kunden eller användaren vill få hjälp med. Och baserat på den feedbacken så går du tillbaka igen till skrivbordet och du skriver på din idé och gör den ännu bättre. Och den här loopen mot kund gör du alltså om flera gånger tills du har samlat ihop all värdefull kunskap och alla värdefulla insikter du behöver för att göra en så bra affärsidé som möjligt. Och det i sin tur säkerställer att du faktiskt skapar någonting som någon vill köpa sedan ute på marknaden. Att du skapar någonting som faktiskt fyller en funktion ute i världen. Så under den här LOPA-utbildningen då, eller starta upp-utbildningen, de heter lite olika beroende på, de paketerar dem lite olika. Så
så får du utveckla din egna idé med hjälp av de här verktygen och tillsammans med andra studenter också. Så det är en väldigt bra utbildning som ger tvärvetenskapliga möten där du träffar andra drivna studenter. Du får aktivt jobba med en egen idé samtidigt som du lär dig de här teorierna och metoderna bakom en affärsutvecklingsprocess. Och nästa gång vi har den är faktiskt i juni och då har vi paketerat den som en riktig intensiv kurs. Det är en arbetsvecka, 5 dagar då vi träffas en gång per dag och jobbar med alla era idéer. Så det ska bli superspännande att få göra det och det finns några platser kvar ifall någon nu sitter på en idé och vill kickstarta den till sommaren. Så har vi vår LOPA-utbildning då, eller startup class tror jag att vi kallar den nu till sommaren. Vad grymt. Är det, vilken vecka pratar vi då om vi säger juni? Är det precis efter terminen här eller har du datumen redan nu? 14 tror jag, måndagen den 14. Så det ska vara när alla uppsats och allt annat är inlämnat. Så man kan börja fokusera på någonting annat. Ja, men det är ju en perfekt grej att kickstarta sommaren med då. Och era projekt, om ni nu ska fortsätta och ta dem vidare, så är det väl en alldeles utmärkt chans. Ja, men vad bra. Jättespännande. Hur går det till kostnader och så här? Vad kostar det att vara med i det här? Eller hur finansieras det? Vi jobbar som sagt ideellt och vi finns på universitetet för att universitetet vill ha oss här och vill att ni studenter ska få de här verktygen och insikterna mer. Så att boka en vägledning och gå på en sådan eller delta i en utbildning eller annan aktivitet är alltid helt kostnadsfritt för studenter. Och man kan gå på hur mycket man vill och boka hur många vägledningar som helst, det spelar ingen roll. Utan det är en resurs för er, precis som karriärvägledning eller studievägledning så har ni företags- och entreprenörskapsvägledning här i Rivhuset. Mm. Hur länge är ni med på den här resan med studenterna? Jag tänker om någon nu liksom känner att man vill kanske starta upp ett litet företag och så vidare. Hur länge är ni med i processen och stöttar? Vi brukar jobba med just, det kan vara själva framtagandet av en idé så pass tidigt att du inte ens har en idé utan mer en önskan om en idé. Redan där kan man kontakta oss. Och sedan utvecklar vi den här idén tills den egentligen är färdig till att ta form i till exempel ett företag eller projekt eller något annat. Att den liksom är startklar så att säga. Och där släpper vi inte bara er då utan då har vi ett innovationsstödsystem både i Kalmar och Kronoberg. Där man kan komma in till en inkubator till exempel eller Almi eller universitetets egna innovationskontor. Där man kan vidareutveckla den här processen och ofta finns det verifieringsmedel, alltså pengar till att ytterligare säkerställa att det finns behov på marknaden till exempel och liknande där du och din affärsidé och företag kan växa upp ytterligare. Så vi är väl mer i startfasen kan man säga att själva idén ska ta form och ta en form som funkar och sen finns det andra bra krafter som hjälper till. Mm. Jättebra, jag hoppas. Vi har ju haft en hel del, eller jag ska säga så här, vi har haft alldeles för få företag tycker jag som har startats på den här utbildningen då. Men däremot så har vi ju en hel del företag som har kört igång och många har då startat upp någon form av konsultverksamhet. Jag har inte, i alla fall vet jag inte direkt så jättemånga produktbolag, men väldigt mycket konsultfirmor där man har gått tillsammans då ett antal studenter som man har träffat på utbildningen och som man trivs att jobba med. Men det är ju det som är fördelen med att plugga tillsammans också. Man lär ju känna varandra på ett sätt som gör att man vet om man kommer att fungera även i ett företag tillsammans eller inte. Och jag hoppas ju att vi kan få lite produktbolag också på sikt. Det hade varit jättespännande att se. Hur ser det ut liksom, hur många studenter har ni igång liksom på ett år? Hur många är det som tar den här chansen? Kan ni se några trender? Kommer de från speciella områden eller? Men det är väldigt olika. Det är väldigt många olika programstudenter som vänder sig till oss. Därmed också väldigt olika idéer och vad det nischas inom. Det är alltid från hållbara modeföretag till konsultverksamheter och mer tekniska idéer bakom och produkter också spännande. Man börjar prata om Internet of Things. Har vi någon idé som kopplas upp mot? Och det är även kaféverksamheter. Och så att det är verkligen en otrolig bredd på det. Och det kan jag också passa på att säga att vi dömer ju heller inte idén i att säga ifall den här idén kommer fungera på marknaden eller om den inte kommer fungera. Utan vi jobbar med
studentens arbetssätt. Vi pratar om den entreprenöriella utvecklingen, hur du tar dig an utmaningen att faktiskt utveckla en idé. Så det är otroligt spännande vad det kommer in för idéer här och vad de också slutar som. Ibland kan man säga det att en idé överlever aldrig sitt första kundmöte, utan redan där så har man fått så mycket ny kunskap och information som gör att du måste skriva på den här idén som jag var inne på innan, gör den här loopen. Och det är absolut inget misslyckande som många kan tänka att min idé var fel, utan tvärtom så har du verkligen kommit superlångt på den här idéutvecklingsresan. Du har nått en ny insikt mot att skapa någonting som återigen behövs, att vi pratar om att det finns ett behov där ute. Man kan absolut skapa massa grejer, men om ingen i slutändan behöver den här grejen så har du lagt massa resurser och tid i onödan, och det är jättesynd. Mm. Så det är därför en sån här loopa-process eller lean startup är så otroligt viktigt och värdefullt i de här idéutvecklingen. Mm. Ja, och det rimmar väldigt, väldigt väl med kursen också, för nu har ju studenterna jobbat iterativt under de här 10 veckorna med att ta fram produkt, men där har vi tittat mer på metoder för att ta fram applikationer då, så att få se den här affärsmässiga biten skulle ju passa som handen i handsken efter kursen också då, att haka i det där. Vi brukar träffa alltid några av era programstudenter, tror jag. De brukar hitta hit och som du säger, att de har hittat ett gäng och tänker att vi ska starta upp någonting tillsammans. Så det är jätteroligt verkligen, den energin som kommer. Och de har ju ofta en väldigt färdig uttänkt idé också kring vad det är de vill göra då. Så det verkar vara en bra kurs. Ja, och jag tänker inte rent allmänt att starta upp något under, jag gjorde den resan själv och startade upp ett företag under den tiden jag pluggade, och alla kommer ju hata mig för att jag säger det här, men ni har väldigt mycket tid över när ni pluggar. Jag vet, ni tycker inte det, men på något sätt när man är i den situationen, speciellt kanske ni då, alla sitter på olika livssituationer, man kanske jobbar på distans, har familj, barn, allting, då tar ju det tid såklart. Men väldigt många av er tror jag kommer att upptäcka när ni ser tillbaka på studietiden att ja, men jag hade ju faktiskt möjlighet, jag hade ju liksom, jag får betalt varje månad för att plugga och det finns timmar över. Och då, det, som jag ser det så är det få tillfällen i livet där det är så lätt kanske att kunna starta upp någonting vid sidan, just för att allt stöd finns också. Men precis, det som du säger, det finns ju en, om inte tid, så åtminstone en flexibilitet kring hur man lägger upp sin tid som student. Och precis som du är inne på, du får ditt CSN varje månad, vilket innebär att du har ju mat på bordet och du har till hyran oavsett hur du går med ditt företag. Så de förutsättningarna är väldigt sköna att starta upp med, att du kan ta tiden att utveckla din idé och känna dig fram istället för att göra kanske den här risken att hoppa av ett arbete längre fram där du missar hela din inkomst och måste försörja dig med det här företaget. Så kan det bli en fantastisk mjukstart för en som student att starta upp någonting. Och inte minst att man startar upp någonting och det blir någonting och man fortsätter, det är helt fantastiskt. Eller om man startar upp någonting och känner att nej, det här företagandet var inte för mig, jag skulle vilja ha en anställning istället. Då dels vet man det, men också att du har all den erfarenheten med dig i bagaget. Du blir ju mycket mer attraktiv på arbetsmarknaden för att du har en helhetssyn på att företag är något så stort som ett företag till exempel. Så att det är alltid otroligt värdefullt att pröva på. Och det behöver inte alltid bli perfekt eller toppen eller bra eller det du gör resten av ditt liv. Men det är alltid en värdefull erfarenhet. Just det. Ja, men jättebra just det där. Absolut. Man behöver ju faktiskt inte gå vidare och starta företag. Alltså utan just resan upp till den punkten är ju minst lika viktig. Och hur ser det ut där? Om man går den här kursen till, nu var det en intensiv kurs här då, får man något diplom, certifikat, får man någonting man kan visa upp för kommande arbetsgivare? Absolut, när vi pratar om att ha snygga saker på CV så är det absolut, man kan skriva upp och man får ett intyg att man har genomfört den här utbildningen också. Och den avslutas också alltid med att alla deltagarna får presentera sin idé för fler aktörer i den här innovationskedjan som jag nämnde om, inkubatorer och innovationskontor på Linnéuniversitetet, kanske Almi och andra aktörer som är jätteduktiga på affärsutveckling och som vet vad nästa steg för dig skulle kunna vara. Och då får du dels en kontakt vidare
Men också den här värdefulla feedbacken, en second opinion på någon utanför drivhuset också. Mm. Jag tänker, det finns ju, vi har drivhuset, vi har Kalmar Science Park, vi har, som du säger, det finns ju massvis med organisationer som hjälper till och anordna saker här om och kring studierna. Har ni några arrangemang på gång och sådär, om vi nu hoppas att vi är tillbaka i någorlunda normalt slag här kanske i höst och sådär, hur ser det ut framåt? Har ni några sådana här saker som händer som är lite extra spännande för studenterna som de ska hålla koll på? Mm, vi brukar alltid försöka samarbeta så mycket som möjligt. Vi vill se det som en röd tråd, att man kanske börjar på drivhuset och sen fortsätter vidare mot Scienceparken eller vart den bär här. Och då brukar vi till exempel tillsammans göra i Kalmar något som heter Blooper Evenings. Det är som en after work, så vi bjuder in entreprenörer som får berätta om när de tog sig an en företagsidé och det kanske inte gick så himla bra först, utan det dök upp massa bloopers. Men det lär man sig också fantastiskt mycket på. Så det behöver inte vara den här framgångsresan hela tiden som kanske målas upp. Utan det är en kringlig krokresa. Men det är så också man lär sig. Så blooper evening hoppas vi på att kunna starta upp igen till hösten. Det hade varit fantastiskt kul. Och sen så har vi i november varje år något som heter Global Entrepreneurship Week. Där massa olika aktörer vid universitetet och runt om går samman och lyfter upp entreprenörskap, och det ska fullmatas med inspiration och kunskap om det här ämnet. Och det är allt från forskning till inbjudna föreläsare och entreprenörer som kommer att berätta om sina resor och sina perspektiv och sina erfarenheter. Så den händer i november, det vet jag i alla fall spikat just nu i alla fall. Ja. Ja, men härligt. Nej, passa på att ta, vi diskuterade det faktiskt så sent som förra veckan här, för det kommer vara en karriärdag teknik också som kommer arrangeras den 18 november tror jag det är. Det kommer vara i Växjö den här gången, och ni Kalmarstudenter, ni kommer då erbjudas bussar att åka dit då och träffa företag och sådär. Och det händer ju väldigt, väldigt mycket sånt på universitetet. Dock så brukar jag ibland känna att det är väldigt få studenter som dyker upp ibland på sådana här event, utan passa på, man behöver inte gå på alla, men utmana er själv och försök gå på någon grej. Alltså, även om inte man tror att eventet i sig är liksom mitt i prick på vad jag vill precis just nu. Så just de här att få kontakterna, och man lär sig vilka personer som verkar betydelsefulla i vissa branscher. Så här, man lär känna. Alltså, det är jätteviktigt tycker jag som student att passa på att få de där kontaktytorna. När vi nu erbjuder så himla mycket då, bland annat genom drivhuset. Tova, vi har fått lite frågor, eller vi har fått en fråga, och det är från Conny som undrar kring det här med, jag läser frågan rakt upp och ner så får vi diskutera den sen. Jag undrar om Tova har tips på bolag som erbjuder egen anställning. Har varit hos bolaget tidigare, men det finns kanske andra varianter som programmerare vänder sig till. Vad är det hon menar här med det här med egen anställning och så vidare? Har du någon aning? Men jag tänker ju främst kanske det finns olika frilansfinans och sånt där man inte startar upp sin egen verksamhet, utan det är nästan som att du själv är anställd i det här större bolaget som i sin tur sköter kanske då gissar bokföring och lite sådana saker. Ett ganska enkelt sätt att starta upp på, just för att du kommer ifrån det här med vad många tycker känns som en stor och ganska jobbig bit med det administrativa i ditt företag, vi pratar bokföring och sådana saker som man kanske inte kommer i kontakt med, speciellt i er utbildning kanske, det är mer ekonomistudenterna som kanske känner igen de termerna, och då känns det ofta ganska så stort och att man vill sålla bort det. Men, och det finns säkert sådana, jag har tyvärr inte någon jättekoll, ingen känner igen här i Kalmar i alla fall som har det, men däremot så tycker jag att man kanske faktiskt istället ska börja titta på att starta upp en egen verksamhet och vara därmed då egenanställd i en enskild firma eller aktiebolag eller vad som nu kommer passa din idé bäst. Det är också något vi kan hjälpa dig med på drivhuset. Just för att det är inte så stort som man kanske tror från början. Och framförallt så har vi massa olika partnerbjudanden som hjälper dig igång med bokföring och finansiell rådgivning och andra sådana saker, så att du har koll på läget själv. Det är oftast inte så stort och krångligt som man kan tro, och återigen en jättebra erfarenhet att ha med sig. Och framförallt vill man sedan växla upp och känna att det går bra, då vill man nog inte sitta fast i någon sån där större kloss som håller fast vad du kan göra och inte får göra, utan då kan du ju mer nischa mot ditt eget om du vill lägga till ytterligare verksamheter eller liknande. Mm.
Nej, jag kan ju... Så tar de ju en bit av din vinstkaka. Absolut, det kan man ju misstänka att det ligger en premium på 20% eller något sånt där, misstänker jag, som man blir av med. Mm. Nej, jag kan inte annat... det är så komplicerat så skulle jag ändå säga våga kanske hoppa över det där att gå via någon annan och starta ditt företag, gör det. Ja, absolut. Jag körde igång ett här i februari och det tog verksam.se och så tar det kanske, om man är ett par stycken, så kanske det tar en timme eller något sånt där. Och sen så är man igång och så är det lite pappersarbete. Men det är så himla fina guider och så enkelt att komma igång. Så att jag tror det har man igen. Och nu finns det ju också det här, om vi kommer in på de bitarna, så är det ju ganska billigt idag att starta aktier, eller billigt och billigt. Men förr behövde man ju lägga in 100 000 i startkapital och sådär. Nu är det bara ner på 25 000 för ett aktiebolag, vilket nog de flesta kan hitta pengarna i alla fall på något sätt om man vill starta upp ett AB. Och det är inte så dumt heller att ha ett AB som ligger och rullar, även om man inte kanske gör så mycket i det där aktiebolaget de första åren, så kan man spara utdelningsutrymme till exempel. Så att det finns ju sådana fördelar med att faktiskt ha ett litet företag under tiden kanske man studerar och så. Men det kanske det är temat för en annan dag just kring att starta upp företag. Jag skulle säga det också att för er som läser årskurs 1 nu då, ni kommer ju ha en kurs i företagsekonomi. Nu kommer jag inte ihåg, den heter entreprenörskap och företagsekonomi eller något sånt där som Ekonomihögskolan ger i årskurs 2. Och för er som går i årskurs 3 så har ni den kursen, eller för ni som nu går i årskurs 3, den kursen kommer i årskurs... Nej, för er som går i årskurs 2, den kursen då i företagsekonomi kommer i årskurs 3. Så ni kommer att läsa den tillsammans, årskurs 2 och 3 läser den tillsammans här nästa vår. Så då får ni också lite mer kring just de här bitarna. Den brukar vara populär den kursen också, eller har fått väldigt bra vitsord, så att det är kul. Ha Tova, är det någonting du vill skicka med studenterna här nu då? Som en sista sak innan vi lämnar för idag. Ja, men sist men inte minst att man faktiskt vågar tänka att det kan bli någonting av den här idén. Och framförallt de här sakerna ni har jobbat med i klassrummen. Oavsett om det är en C-uppsats eller om det är det här projektkursen som du tog upp innan, Johan. Så ni gör massa arbete, låt inte bara hamna i skrivbordslådan sen. Utan boka in ett möte och se om det kan bli någonting. Och från vår sida så har vi absolut inga krav på att det ska bli ett företag, att ni ska gå på 10 vägledning och delta på saker, utan ni gör ju precis så långt ni känner att det passar er och så finns det där som ett stöd. Men att komma dit och börja prata om en idé, det kan ge väldigt mycket. Om det inte är den idén så är det kanske idén du får om 2 år istället, som du vet i så fall, men så här ska jag ta mig an den idén. Så det är alltid värdefullt att prata om dina idéer och våga boka ett, eller våga, men Ta den möjligheten som finns och boka ett vägledningsmöte på Drivhuset. Mm. Absolut, det tycker jag att ni ska ta chansen. Som sagt, och gå in på drivhuset.se då. Så hittar man, för det är väl drivhuset.se? Eller? Drivhuset.se och sen väljer ni Kalva, tycker jag. Det är det bästa ändå. Absolut, det tycker jag också. Så. Du ska ha ett stort tack Tova för att du kom och pratade om de här bitarna idag. Och lycka till med verksamheten framöver, så hoppas jag att vi kanske ses lite på plats i höst sen. Tack, jätteroligt att vara med. Ha det fint. Hej!